1374 började på bostadsrätter ökar varje år med i genomsnitt 1,5% i en mindre stad och med 5% i en stor stad. Hur många år tar det innan värdet har fördubblats? Ska vi väl titta här. Ska vi titta på A först. I den mindre staden så har vi A blir det 1,015. Varför det? Den ökar med 1,5%. Så har vi I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Så har vi I är lika med C multiplicerar med A som är 1,015 upphöjt till X. Men det skulle fördubblas. Vi skulle till X är tiden ju. Så det skulle fördubblas och vi säger att det är 2C. Alltså C är värdet från första början. Så C multiplicerar 1,015 upphöjt till X. Och då dividerar vi båda led med C. Så har vi 1,015 upphöjt till X. Lika med 2. Tar vi log till båda. Log av 2. Lika med. Log av 1,015 upphöjt till x. Det vill säga vi har x log av 1,015 log av 2. Så vår x nu är, om vi dividerar båda leden här med log 1,015 log 1,015. Just det, jag glömde säga. I Sverige så använder man LG istället. Inte log. Men det är ingen betydelse för min del om det jag är en lärare. Så har vi x är lika med. Den här nu då. Det här nu. Kan vi räkna med miniräknare. Så jag kan ta fram min miniräknare där. Så har jag log av 2. Dividerat med log av 1,015. Det tar cirka 47 år. 46,56 då. 46,56. Eller cirka 47 år. Den andra B. Inte en annan penna där. Så har vi A istället är 1,05. Så har vi I är lika med C multiplicerar med 1,05 upphöjt till X. Det är lite ökningen är högre än den andra. Så har vi 2C fortfarande är lika med C multiplicerar med 1,05 upphöjt till X. Dividerar både led med C så får vi 2 är lika med 1,05 upphöjt till X. Tar vi log till båda. Log till båda. Så har vi log 2 är lika med. Har vi X log av 1,05. Dividerar båda led med log av 1,05. Log av 1,05. Så den här blir 1. Så har vi x är lika med den här nu då. Från min miniräknare. Nej, det gick inte. Så har vi log av 2 dividerat med log av 1,05. Så tar bara cirka 14. Det är 14,2. Så cirka 14 år. Så jättestor skillnad. Så vi som bor kanske i en liten stad så vi måste vänta länge innan. Men de som bor i stor stad så behöver de inte vänta länge. Vill ni se om ni har gjort rätt så kan ni ta fram min miniräknare här. Igen.
göra det lite större. Så kan ni ta meny där. Sätter ni graf. Sen skriver ni i är lika med 1,05 bara. Så säger vi att som 1 bara då. Och höjd till x där. Så ser ni att det, om ni tar draw där, zoom, window där först, zoom out där. Ser vi att vi har den här då. Om vi ska gissel. Och sen tar vi i kall, säger det. När i kall ju inte x kall. X kall ska vi ha. Förlåt. Gissel. X kall ska vi ha. Därför att y är 2. När det står där. Så har ni 14,2. Exakt samma som vi har fått innan. Men vad händer om ni har ett gamma 0,15 istället. Så har vi där. Det var ännu värre. Window. Initial kanske. Det går bra att använda initial. Nej. Auto. Det går. Det är lite bättre. Så har vi zoom. Ska vi göra det mindre? Zoom. Out. Se. Oj, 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 oj. Zoom. Out igen. Så att vi ser. Jag vet inte om vi kan se den nu. Och jag hoppas att vi kan se den nu. Så gissel. Här har vi. X-kall. Så i är 2 fortfarande. Där, 46,55. Så det tar exakt samma som vi har fått innan. Så ja, ni behöver inte titta på facit. Det är sant. Det där som vi har gjort.